Bra, Mange. Hur går det att diska? Top notch. Good shit. Testa lite kvalitet medan vi inspekterar Manges nya raggsockor som han fick i bil. Good shit, eller vad säger vi? Top notch. Det är dags att raida. Ska mot Filip. Jag ser så att han lever helt enkelt. Helvete. Jag tror huset rasar. Nu då. Grabben lever. Ringa på en dörr till jävlar. Hallå? Får vi kliva på? Nej. Du vill ha en oxfilé kanske? Lugna dig. Lugna dig. Nu. Han lever i alla fall. Han lever. Raid complete. Eller vad säger du? Han är bra. Raid complete.